dagens avsnitt av Originalen på stan så träffar vi Inger Kristina Magnusson. Född i Helsingborg men inflyttad till Norrköping 1970 och hon är här för att stanna. Häng på, nu kör vi. Idag står jag här med, vad heter du? Heter Inger Kristina Magnusson. Inger Kristina Magnusson. Ja, exakt. Är du från Norrköping eller? Nej, jag är från Helsingborg. Helsingborg? Ja, från början alltså. Ja, nu hörde jag dialekten nu. Ja. Hur hamnade du här i stan då? Jo, det var genom mitt livsnovell. Det var en kille som satt inne på Kumla. Och då var jag så 18 år. Så var du kär i han? Ja, tydligen. Så flyttade jag till Linköping. Ja. Han bodde där. Ja. Ja, och sen flyttade jag till Norrköping. 1970. Jaha, men då har du bott här ganska länge. Men min kanal heter ju Originalen på stan. Alltså, har du träffat mitt i prick då? Träffat mitt i prick då? Är du själv ett original eller? Ja, det är jag. Ja. På sätt och vis är jag det faktiskt. Ja. Känner många. Jag är döpt i Pingstkyrkan alltså, och jag känner alla kristna. Så jag har varit bostadslös. Så jag känner alla inom socialen och alla som jobbar där. Och, ja. Har du varit bostadslös? Ja, jag har bott i trappor och hissar i Linköping. Ja, ja det har jag. Men det har du kommit ifrån nu eller har du läget? Ja, sen 12 år sedan så har jag en lägenhet i Vidbergen. Ja, vad skönt. Jajamensan. 2 rum och kök, balkong och balkon. Mm. Och det hade jag bett att jag skulle få. Mm. För jag tror ju på Gud och Jesus, vet du. Ja. Så jag är den liraren. Mm. För han ser ju inte ner på någon. Nej. Ja, men det låter, vad skönt att du har ordnat upp sig för det. Ja, det har det. Och jul hade alla mina barn. Mm. Ja, utom ett. Och barnbarn hemma hos mig. Ja. Mm. Så jag stod med gryt i... Ja. Mm, vad kul. I gryt, ja. Hur många barn har du då? Ja, 4. Ja. Mm. Men det var trevligt att träffa dig. Har du något mer? Har du något roligt som du har varit med om i livet? Roligt, roligt. Men något spännande. Ja, det går ju. Jag kan inte tänka nu just. Ja. Men har du? Ja. Jag har varit med när jag var sjöman har jag varit. Jaha. Så var jag med när det var djupekriget mellan Israel och där Egypten. Ja. Så vi, då var vi i Alexandria och skulle till Syrien. Mm. Mm. Ja, så du har varit på sjön alltså? Jajamensan. Jag har gått igenom Panama-kanalen och varit på New Orleans. Ja. På Bourbon Street. Häftigt. Ja. Och New York, ja. Men vad heter han från Norrköping? Han var vi också... Pelle Sjön. Nej, inte Pelle Sjön. Honom har jag känt sig 1970. Ja. Pelle och jag, vi känner varandra väldigt nära. Mm. Mm. Men brukar du vara uppe på Rehby? Ja, ja. Ja, visst. Där var, då när jag var bostad så var jag här jättemycket. Mm. Du får sätta kläder och sånt. Har de någon sån motsvarighet i Linköping med, eller? Det ungefär som tror det. Jag. Ja. Men jag vet inte. Nej. Men vad fan, har du den gamla bilden med när du var på sjön? Ja, men alltså jag... En gång missade jag hela mitt hem. Alla foto, album och allt. Vad hände då? Ja, men det är inte här. Nej. Det bara bidde så. Ja. Så jag fick börja om från scratch. Ja. Men historien om man kvar i alla fall, kommer du ihåg? Ja. Ja. Och... Men... Mm. Nej, nu orkar jag inte. Jo, du hade något där, tror jag. Nej. Som du tänkte säga. Nej, nu är jag trött. Nej, men vi kanske träffat fler gånger. Ja, vad heter du nu? Jonas heter jag. Jonas. Och sen får du kolla på den lilla intervju på originalen. Ja, men jag har inte sånt. Men mina barn har det. Ja, okej, ha det så bra då.